En explosion har inträffat vid en lägenhet i centrala Norrköping och enligt polisen är lägenhet större än bortsprängd. Larmet om explosionen inkom vid 22:30 på måndagskvällen och polisen uppger för korren att det är kraftig förstörelse på platsen och att fönsterrutor har krossats. Har ni några misstänkta som för det här som har hänt? Vi har inga misstänkta för det här än så länge. En person som befann sig i lägenheten fördes till sjukhus för undersökning. Men det är ju inlett en förundersökning med brottsrubricering försök till mord på det här, så att vi utreder händelsen.